spelar i bollen till Dahlberg och det är 1-1. På två mål har det blivit tre mål. Slavet av Marcus Fredén som så sällan är slav i de vägarna. Bojanic vinner boll, sätter den direkt i Kristensen som hittar in en bra passning till Dahlberg som är klinisk i avslutet. Vänsterfoten där är väldigt bekväm. Spelar in en långt och... Skicka in bollen till Dahlberg. Dahlberg i mål. Antoken Arena. Bojanic med väldigt fint förarbete. Och så är Dahlberg där. Och det är en fän för Kjell Hans Dahlberg. Som har redan mål också till slut. Så den hampar den här Rosicke. Och Dahlberg gör mål. Och jag med. Oj, ja. Här öppnar det upp sig. Och friläge för Dahlberg i mål. Kanten Adam Eriksson som löp och får en fin boll av Vedet. Mellan innerback, ytterback. Sen är det snett. Linus Bjarnason som skjuter, lurig boll. Returen sitter i mål. Mikael Dahlberg. Efter 75 minuter. Ja, det kommer efter en väldigt finurlig, smart frispark. Framrum på nytt, Dahlberg får målet direkt och skjuter i mål! Mikael Dahlberg, 2-1, 74 matchminuten. Ja, ska man göra mål så är det lika bra att dra till ordentligt. Och då, när det gäller Helsingborg så är ordningen återställd.